PTKM1R. Battlefield 6 släpps idag av svenska DICE och de har faktiskt med den här enhörningen till mina i spelet, så dags att prata om den. Från slutet kalla kriget till idag har det varit väldigt många olika vapensystem som har utvecklats som har smart ammunition som ska vara målsökande och slå mot taket av en stridsvagn där pansret då är som svagast. Sverige gjorde vissa uppfinningar via Bofors då, exempelvis bonus för artilleripjäserna och Strix för granatkastarna. Och ryssarna gjorde ju självklart detsamma, och en av de sakerna som de har utvecklat är att de har satt det konceptet på en mina. PTKM1. Egentligen är det en kopia av den amerikanska M93 Hornet, men de gjorde den betydligt större och de la till en radarsensor. Så denna mina har 4 sensorer: akustisk, seismisk, IR och radar. Det är alltså en manuellt utlagd takslående stridsvagnsmina och penetrerar mellan 70-100 mm pansar, egentligen beroende på vilken källa man refererar till. Hela minan väger 20 kg, explosivämnesviktet är 2,8 kg med det riktad sprängverkan som är verkansformen. Den ska kunna träffa stridsfordon som rör sig mellan 5 och 50 km i timmen. Och verkansavståndet där den hittar målet, ja, man kan nog säga att den kanske hittar din stridsvagn när du är 100 meter bort och verkar när du är 50 meter bort. Men det beror också på vilken källa man refererar till. För det är verkligen en enhörning till mina och det är inte jättemycket sån information som har kommit ut. Minan kom fullt i bruk i ryska armén så sent som 2021, om man ens kan kalla det fullt i bruk med tanke på att de har nog inte producerat mer än några hundratals av de här totalt. Men prototyper så tidigt som 2017, och ryssarna har utvecklat en hel del minor som ändå man kan säga påminner om det här innan. De utvecklar exempelvis Temp 20 som är också akustisk mot helikopter. Temp 30 också en takslående akustisk stridsvagnsmina. Så de har ju lite erfarenheter av liknande minor som detta innan, men inte riktigt på detta sättet då. Så det här är det mest moderna som Ryssland hade inför invasionen av Ukraina 2022, och det var också där den testades skarpt för första gången. Minan kommer förpackad enskilt och transportlådan kommer skyddad med ballistiska plattor för att skydda minan från finkalibrig eld när den är i sin låda, till och med för 12-7. Det visar på hur dyr denna minan är. Hur används den då? Jo, när soldaterna plockar ur den ur lådan så framrycker de med dem till deras utläggningsplats. Och det bör ju vara någonstans där man kan förvänta sig att fientliga stridsfordon ska framrycka, så exempelvis nära en väg. Platsen för utläggning måste vara fri från störande buskage, egentligen en 1 meters ruta. Man hittar den platsen, sen gräver man ett hål för den seismiska sensorn och sen så vinklar man upp den mot den framryckningshållet som det är troligt att det fientliga fordonet kommer komma från, och det finns en indikator för det på verkansdelens topp. Därefter tar man bort en låsring för att frigöra benen. Nu kommer ju benen då att frigöras automatiskt. Det kommer det inte göra på min mina. Jag har bara skalet. Jag har inte en jättebra skick den här minan. Men det här är verkligen en enhörning. Jag tror jag är den enda västerlänningen som faktiskt har den här minan. Så det är en automatisk process som jag nu gör manuellt. Och nu ser ni också att de akustiska sensorerna vinklas upp. Man skruvar här för att ta loss den seismiska sensorn, som man därefter placerar i det hålet som man har grävt, och sen så fyller man och packar det tätt med jord. Så jag har en kontrollknapp här. Jag kommer trycka in denna knappen i 10 sekunder. Då är det en lysdiod här nere som kommer lysa. Den kommer lysa konstant i 3 sekunder. Och sen kommer den att blinka med 1 sekunds intervaller de resterande sekunderna då. Lyser den konstant i 10 sekunder, då vet jag att det är fel funktion. Men lyser den konstant i 3 sekunder och därefter blinkar, då fungerar minan som den ska. Det jag gör därefter är att den här vrider jag, och då ser ni siffrorna. Vinklar vi upp lite så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 max. Det är autodestruktion. Alltså hur länge kommer den här minan vara i drift, som man ska säga. Maximalt 10 dagar. Den andra här, det är faktiskt lite oklart fortfarande vad exakt den här gör. Men det är förinställda profiler. Och det här har ju också, så jag kan välja mellan 1 till 10. Så det kan ha lite med målval och liknande att göra. Men det är nog framförallt liksom för att
Vilket mål ska den skjuta på? Om jag lägger ut flera av de här minorna kanske jag sätter att den första kommer slå mot den första stridsvagnen. Den andra den kommer ignorera den första men slå mot det andra fordonet. Och så går det hela vägen upp då. Så det kan vara extremt farligt då mot flera fordon samtidigt. Att det är inte bara första fordonet som träffas flera gånger utan att de väljer det på det sättet. Så nästa steg är att vi kommer ta bort en säkring som sitter här. Nu har jag ju inte säkringen. Och sen så drar vi ut armeringsprinten. Och då kommer den här lysdioden att lysa igen. Och det är dags för mig att lämna platsen och aldrig gå tillbaka till minan. Jag har nu startat 2 stycken armeringsfördröjningar. En mekanisk och en elektrisk. Den mekaniska den tar mellan 50 sekunder och 5 minuter. Den elektriska tar 5 minuter. Och det är faktiskt för övrigt någonting som är jättebra. Alltså 2 stycken separata armeringsfördröjningar. Och om vi någon gång kommer uppdatera minmaterialen i Försvarsmakten, definitivt 2 separata armeringsfördröjningar. Det är bra säkerhet för den som sätter upp minan. Och att sätta upp minan, ett drillat team kan göra det på 2 minuter. Så vi snackar alltså från att de anländer till platsen tills att minan är armerad och klar, 7 minuter. Och när den är där, ja det går inte tillbaka, den är rubb- och röjningsskyddad på olika sätt. Exempelvis om jag påverkar den här vreden kommer den gå till detonation om jag försöker plocka ut verkansdelen. Eller om jag tiltar minan bara så lite som kanske 10 grader så kommer minan också explodera. Så det går inte att desarmera den här minan. Minan är nu i ett standby-läge och det är 2 sensorer som jobbar. Det är då den seismiska sensorn som letar efter vibrationerna från ett stridsfordon och de 4 akustiska sensorerna som letar efter ljudet av ditt stridsfordon. Och det avståndet där de hittar stridsfordonet, ja det kommer ju på. För den seismiska så spelar det ju roll hur vibrationer fortplantar sig i marken och det kommer alltid skifta lite. Och för de akustiska sensorerna så kommer ju saker som vind att spela roll. Och sen så spelar ju också roll vilken typ av fordon du kör i. Men när den hittar dig och ett rimligt antagande är att den kan hitta dig på 100 meter den här minan. Då kommer minan automatiskt övergå till sitt stridsläge. När minan är i stridsläge kommer den ta bort interna säkringar automatiskt. Och sen så kalkylerar den optimala vinkeln där den ska skjuta iväg sin verkansdel. Så säg att du är 50 meter bort, då kommer den att göra den processen och verkansdelen skjuts upp till en höjd av cirka 30 meter. Den verkansdelen som jag tyvärr inte har, den har 2 motorer som kommer få den inte liksom att spinna så här utan mer att wobbla i en sån här rörelse då. Och det gör den för att hjälpa de 2 sensorerna, alltså IR-sensorn och radarsensorn, att hitta målet. Så att den IR-sensorn jobbar i en väldigt tight sökyta och sen så när den då hittar den här värmesignaturen av stridsvagnen, då skickar den en elektrisk impuls till sin elsprängpatron som då initierar RSV-laddningen som skjuter ner mot din stridsvagn. Vilken typ av RSV är det som bildas? Ja, alltså i svenska designationer så designerar vi RSV 1, 2, 3, 4. Men ryssarna de experimenterar väldigt mycket med RSV, exempelvis i PTM-3-minan och i TM-72-minan. Så det följer liksom inte riktigt våra designationer på det sättet. Men det är alltså Misney-Chardin, ursäkta uttalet. Den effekten, vilket är samma som det franska HDP-minan. Och det är nog en senare video olika typer av RSV. Men det är alltså en sån typ, så det är inte den vanliga konen så som vi oftast tänker en RSV. När de då skjuter ner mot sitt mål. Det är inte en garanterad träff på en sån här mina, men träffsäkerheten är nog ganska bra. Men både IR och radar kan ju jamma spoofas. Men även saker som damm och liknande kommer påverka de här sensorerna. Men exakt hur träffsäker den är, det är en hemlighet som bara Ryssland och Ukraina vet om. Så är det här en bra mina då? Jo, som individuell mina, absolut är den bra så sett och ett bra tillförsel att ha i sin grupp som PV-vapen. Men om man tittar på den stora effekten här i Ukraina så är det lite som
andra vapensystem som också har den här smart ammunition mot stridsvagn och liknande. För det är extremt dyrt och det visar sig att det fanns en annan typ av vapensystem som kan slå mot de här stridsfordonen och stridsvagnarna uppifrån som var betydligt billigare, betydligt enklare att hålla på med, betydligt mer mångsidigt verktyg. Och det är väl nog ingen som inte fattar vad jag pratar om och det är ju FPV-drönare. Så jag skulle inte oroa mig särskilt mycket för PTKM1. Det är visserligen en autonom lösning men det är en extremt dyr mina att tillverka. Det tankas om miljontals rubel för den här minan. Och sen så har det också begränsningen med autodestruktion-tiden. Det är liksom 10 dagar. Så att om man sätter upp de här minan, jag kan bara tänka mig man får tag på sådana här minor om man sätter upp dem garanterat att ingen kommer komma där de senaste 10 dagarna för så fungerar det bara. Och sen så går den till autodestruktion. Eller inte faktiskt, för det har varit problem med autodestruktion framförallt på de första modellerna. Det var någonting som ryssarna klagade om själva på deras telegramkanaler 2022 när den här användes i Kiev, Charkiv, Kherson. Och det visar dock att 2023 med motoffensiven också enligt ryska telegramkanalerna då så verkar det som att det problemet hade löst med lite nyare modeller. Den modellen som jag har här nu den är från 2019 så det här är en av de absolut tidigaste jag har här nu. Det är en vän i Kherson, väldigt nära från där jag spelade in filmen Minröjning i Ukraina del 3. Bara några kilometer därifrån så påträffade han den här minan och han visste om att jag gör mina kurser. Så han frågade om jag vill ha den och som ni såg innan han gick fram till minan så var han extra noggrann och skjuta lite på den. Vilket jag absolut köper att han gjorde. Andra nackdelar med den här minan är ju nu med drönarkriget, det är en väldigt lätt mina att se från drönare. Just också med att du kan inte placera den var som helst, det måste vara fritt runt om den här minan när den placeras ut. Så sett så kan det nog vara ganska enkelt för en drönare att hitta den här minan. Men det jag ska säga om den här minan som man får ge den, det är att man tittar på minan i sig utan man tittar bara att om du som pansarofficer du planerar ditt anfall och du kan sannoliken misstänka att fienden har den här minan i området, då kommer det garanterat påverka din stridsplan. Så sätt är den här minan verkligen bra för det i det syftet. Denna typen av smarta minor finns det nog en framtid för, men det finns ju också nu för tiden väldigt billiga smarta minor som är mer lämpade för drönarkriget, alltså minor man släpper från drönare. Men exempelvis så i Tyskland så utvecklas ADW, Area Denial Weapon, vilket är en mina som är precis av den här typen då. Och jag har dock inte hört någonting mer om den sedan 2023 så det kanske är så att de har tittat lite på utvecklingen i kriget i Ukraina och kom på att man ska prioritera annan typ av material. Eller så fortsätter de utveckla den minan just nu, jag vet inte. Så det var videon om PTKM1R. Som den faktiskt heter R sista, det är för att den är manuellt utlagd. Tack så mycket för att ni tittade på videon. Glöm inte bort att vi har en pågående fundraiser för detta här. Det här är alltså utrustningssatser för ukrainska stormpionjärer. Version 11 är det vi vill försöka bygga nu. Version 10 var jätteuppskattade. Vi vill bygga 100 stycken. Så det är en fundraiser på hela 1 miljon kronor. Det är en betydligt större fundraiser än vad vi gjort tidigare. Så om ni vill donera så kommer länkarna härnäst. Ha det så bra!